alltid handla om Galatasaray och Fenerbahçe i den turkiska ligan. Vi får se om det gör så också i år. Härligt tifo som vi ser här när spelarna är på väg in. Mycket folk på plats på Råsunda. 16 000 biljetter var det sålda till den här matchen. Och jag skulle tippa på att det är lite drygt 16 000 här på Råsunda. Nu då! Och vilket jättemål av AIK! Det är ju så vackert! Christer Nordin med en bicykleta! Dra på Christer, oj, oj, oj! Ja, det där är ett riktigt, riktigt drömmål av Christer Nordin här. Svante Samuelsson är en som kommer upp och nickar in den här bollen. Oerhört viktig, som vi sa tidigare, de här duellerna. Nickar ner den och Nordin, ja, jag har inte ord. Men du, vad är det här för match? Ja, det är ett drömmål. Det är ett sånt där mål som skulle bli framröstat som årets mål i Allsvenskan. Underbart gjort av Svante Samuelsson. Det tycks som om det ska vara de fasta situationerna som AIK ska göra det på. Ja, men det är som sagt, jag nämnde några gånger, Svante Samuelsson är oerhört viktig i den offensiva straffområdet. För han går fullt in i alla dueller och det här gör han riktigt bra. Och det här var oerhört viktigt mål för AIK också, för att man var på väg att bli frånsprungna här. Nu är man inne i matchen igen. Ishizaki har Hors med sig och Andreas Andersson fullföljd på mål där. Andreas, gör du mål nu då? Jajamensan, där får han göra mål, Andreas Andersson, och det där är högst välförtjänt. Ja, det var bra gjort. Ja, oerhört viktigt för AIK naturligtvis. Jag tänkte faktiskt ge mig in och kritisera honom där, för han stannar upp precis som han har gjort nu så många gånger och försöka göra en extra dragning, men han får med sig bollen den här gången i alla fall och får peta in den. Ja, du hörde väl att jag var på väg att göra det. Det är tur att man kan erkänna ibland att man gör riktiga fel. Där skulle han fullfölja, tänkte jag. Men det är lika bra att göra det extra snyggt. Ja, som sagt, det här är oerhört viktigt för AIK. Och i och med att Fenerbahçe har varit ganska så passiva här, så nu har AIK chansen att komma ikapp här. Så att fortsätt spela på det här sättet. Nu ska det bli intressant att se om Fenerbahçe kan flytta upp spelet lite. I den kvarten kvar ska AIK kvittera. Bra frispark, den tar i ribban! Och nu då? Det kommer 3-3 Mats Rubart! Det är en fenomenal frispark av Stefan Ishizaki. Och att han vågar fullfölja där, Rubart, det är bra. Ja, jag får ta tillbaka det där och det var inte så svårt ändå att sätta den på mål. Som du säger, mycket fin frispark och det är så viktigt att man fullföljer det där läget. Det är två AIK-are tror jag som kommer först på den där bollen. Mats Rubart är den som får in den över linjen och i det här läget så kan det mycket väl bli att AIK lyckas ta sig fram och faktiskt vinna den här matchen. Men där, att han vågar fullfölja Rubart, det är starkt gjort. Det är lätt att man tittar på målvakten där och blir rädd. Jaha, 3-3 står det.